Circular Movement är ett projekt som drivs av Science Park Borås och Varian Innovation med syfte att skynda på omställningen mot en mer hållbar och cirkulär textilindustri. Målet är att med hjälp av ökad digitalisering och nya produktionsprocesser skapa konkurrenskraft genom hållbara lokala lösningar och samarbeten. Ultraljudssvetsning är en etablerad teknik som används i många år för att sammanfoga tekniska textilier. Tekniken fungerar som så att den skapar starka vibrationer som värmer materialet inifrån och ut, och därför fungerar den på alla termoplastiska material. Vi utforskar nu möjligheten med att implementera ultraljudssvetsteknik i nya tillverkningsprocesser, som exempelvis att skapa syntetplagg av ett enda material för att underlätta återtagandet av materialen i den textila värdekedjan igen. Eller använda tekniken som ett designelement i en redesignprocess för att skapa ett högre värde av plaggen på en återbruksmarknad. Med hjälp av ultraljudssvetsteknik så kan man effektivisera sin tillverkningsprocess av till exempel textila syntetplagg genom att ersätta sömnad och tejpning med bara en ultraljudssvetsning. Genom Circular Movement kan små och medelstora företag få hjälp med att starta sin omställningsprocess. Via projektet får du tillgång till helt unika maskiner, innovationsmiljöer, workshops med vägledning och kunskap om ny teknik. Vilka nya teknologier behöver ditt företag börja arbeta med för att nå en ny nivå av hållbarhet? Välkommen att delta i Circular Movement.